Finns det något bra rollspel för nybörjare, oavsett ålder? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här med en bordsrollspelsrecension. Jag kommer gå igenom spelet som om du aldrig förut hört talas om rollspel, för att alla ska ha chans att hänga med. Sagospelet Äventyr är en interaktiv berättelse där de som spelar berättar en saga tillsammans. Spelet spelas av en eller flera personer som gestaltar en spelfigur. De är huvudpersonerna i berättelsen. Det finns också en sagoberättare, vars uppgift är att beskriva vad spelarna kan förnimma, till exempel vad de ser. Sagoberättaren gestaltar även bifigurer som spelfigurerna träffar på och vägleder spelarna genom sagan. Men framförallt tolkar sagoberättaren spelets regler. En sak som skiljer sagospelet från andra rollspel är att låta saker i verkligheten bli en del av spelet. Ska spelfigurerna genom en skog? Kanske spelarna går en sträcka fysiskt. Finns det mat och dryck med i berättelsen? Kan ni göra och eller äta det som ska serveras? Finns det en vaktpost ni måste ta er förbi? Gör en smyglek tillsammans. Det finns en mängd aktiviteter ni kan blanda spelet med, såsom lek, pyssel, problemlösande, bakning och så vidare. Men de är frivilliga. Vad som är viktigt är att sagoberättaren och spelarna har roligt. Sagan, äventyret, berättelsen eller vad ni nu väljer att kalla spelet är bara ett stöd. Och du ska alltid känna att du kan hitta på egna saker eller strunta i det som står i reglerna, eller sagan, om sagoberättaren och spelarna vill göra något annat än vad som finns förberett. För recensionens skull kommer jag gå igenom reglerna så att du vet vad av materialet du vill använda. Om spelarna vill utföra en handling med sina spelfigurer kastar de oftast tärning för det. I regel gör du tärningskast för något som är utanför spelfigurens rutiner eller för det som gör berättelsen mer spännande. Till exempel, du behöver inte kasta tärning för att hitta till ett tornrum i ett slott, men det kan vara annorlunda om din spelfigur jagas av vakter. När du kastar tärning använder du en 10-sidig tärning, förkortat en T10. Oftast kastar du flera tärningar. Kastar du 3 10-sidiga tärningar kan samma sak sägas att du kastar 3 T10. Varje resultat räknas för sig, och ju lägre siffra varje tärning visar, desto bättre. En del T10 har siffrorna 1-10, medan andra har 0-9. I det senare fallet motsvarar nollan siffran 10. En etta betyder ett automatiskt lyckat tärningskast, medan 10 innebär ett automatiskt misslyckande. Du och din sagoberättare jämför ditt resultat med hur svår din uppgift är att utföra för stunden. Det finns 3 svårighetsgrader. Allt räknas som rutin om inget annat anges. Svårighetsgraden står ofta nedtecknad i förskrivna sagor, men om du vill kasta för något som inte står skrivet bestämmer sagoberättaren svårighetsgraden. Om flera personer hjälper till och ni inte är mitt i en strid eller annan stressad situation får den som kastar en extra tärning vid tärningskastet. Har du inte såna här flersidiga tärningar kan du använda kort ur en kortlek istället. Ta fram 10 kort med siffrorna 2-10 och låt ett S motsvara en etta. Blanda leken sen och låt den som vill utföra en handling dra ett kort så många gånger som det krävs tärningskast. Vill du att den som drar ska ha samma möjlighet vid varje dragning får den stoppa tillbaka kortet efter det visats och att leken blandas om innan personen tar ett nytt kort. För de yngsta spelarna kanske ett tärningskast eller drag i kortleken räcker. Eller inga, om du väljer bort de här reglerna helt. För att hålla koll på olika saker om din spelfigur kan du skriva ner dem på ett papper, till exempel ett figurblad. Här kommer en summering av vad de olika rutorna på pappret innebär. Först har vi lite kort information om vad din spelfigur heter, vilket art den tillhör och vilket yrke eller sysselsättning den håller på med i spelet, samt hur gammal eller ung den är. Art och syssla ger dig särskilda specialförmågor som hjälper dig i spelet. Du får även en extra specialförmåga som du kastar för från den här tabellen. Här kastar du 2 T10 där den ena får representera 10-tal och den andra ental. Lägg sedan ihop resultatet och du får en siffra mellan 1 till 100. Visar båda tärningarna 0 räknas det som 100. Jag ska också nämna att det finns 10-sidiga tärningar där resultaten visas i decimaltal istället för ental för att du ska kunna kasta 2 tärningar samtidigt och lätt kunna skilja från vilken tärning som representerar 10-tal respektive ental. I alla fall, alla dina specialförmågor får du skriva ner här så du kommer ihåg dem lättare. När du kastar tärning för en handling jämför du dina tärningsresultat med poäng från dina egenskaper. Egenskapernas värde är mellan 1 till 8. När du använder en egenskap kastar du 3 10-sidiga tärningar och du måste få minst en tärning som är lika med eller under egenskapsvärdet. Här kommer en kort genomgång av egenskaperna och exempel på vad de kan användas till. Kunskap används för att se vad din spelfigur vet om något sedan tidigare eller om du vill försöka lura någon till exempel. Rörelse används när din spelfigur ska göra något med kroppen, såsom att hoppa, klättra eller simma. Rörelsen påverkar också hur långt spelfiguren kan förflytta sig i en turbaserad situation.
till exempel strid. Trolldom finns om du ska kasta en förtrollning eller använda ett magiskt föremål. Dina specialförmågor avgör om du kan använda magi och du skriver ner dina förtrollningar på en speciell plats i figurbladet. Upptäcka används när du vill hitta något eller där din spelfigur ska undgå att bli upptäckt. Initiativ avgör i vilken ordning olika spel- och bifigurer kan utföra handlingar när spelet blir turbaserat. Ditt initiativ är din rörelse, plus upptäcka. Förflyttning beskriver hur många meter du kan gå under turbaserat spel. Siffran motsvarar din rörelse. Kör du med avancerade regler, även kallat i spelet för frivilliga regler, som rekommenderas från spelare från 9 år, kan du här skriva om du har vapen och vilken skada det ger. Just nu kommer jag hålla mig till de enkla reglerna. Förtrollningar förekommer dock i båda regelvarianterna. Du kan skriva ner vilka trollformer du har här, om du spelar en spelfigur som använder magi. Liv berättar hur stryktålig din spelfigur är, till exempel om hen skulle rabbla och slå sig, eller på något annat sätt ta skada. I grundreglerna börjar alla spelfigurer med 5 liv, om du inte har en specialförmåga som säger annat. Om du skulle ta skada håller du koll på det genom att fylla i de här små hjärtarna. Ovanför finns rustningspoäng som fungerar på samma sätt. Har du något som skyddar dig, till exempel en sköld, kan du skriva ner det under rustning. Och när du skrivit ner allt som skyddar din spelfigur lägger du ihop poängen och lägger till det till din rustningspoäng. Syftet med rustning är att hjälpa dig hålla koll på var dina rustningspoäng kommer ifrån. Och om du skulle ta stryk av något så fyller du i de små sköldarna. När du förbrukat all rustningspoäng är det som skyddar dig trasigt och du måste reparera det för att kunna återfå dina rustningspoäng. Tar du ytterligare skada tas det från ditt liv istället. Om du har 0 liv kanske din spelfigur svimmar. Det är upp till sagoberättaren att bestämma vad som händer din spelfigur om den får 0 liv, om ni inte bestämt något annat i förväg. Alla spelfigurer börjar med 4 T10 silverstycken och en T10 kopparmynt i pengar. Så kasta en T10 4 gånger, lägg ihop resultatet och skriv ner det under silverstycken. Kasta sedan en T10 och lägg till resultatet i kopparmynt. Under utrustning skriver du ner allt din spelfigur har med sig innan och under äventyret. Du väljer saker från en lista som sagoberättaren måste godkänna och oftast ska sakerna du startar med hänga ihop med din syssla. Till sist har vi på det här pappret ett plats för ett porträtt samt ett ställe att föra anteckningar om du har något annat du vill skriva ner innan eller under sagan. Om du vill spela med avancerade regler såsom vapen kan du använda det här figurbladet, men vill du köra med fler avancerade regler finns det ett annat figurblad. Jag kommer nu gå igenom de flesta skillnaderna, men det finns även andra tilläggsregler som sagoberättaren kan välja att ha med eller hitta på egna. Först och främst, förtrollningar och specialförmågor byter plats i figurbladet. Vill du föra anteckningar kan du göra det på baksidan eller på ett separat papper. Nu finns det dessutom fler svårighetsgrader, vilket kan innebära att du måste lyckas med fler tärningskast ju svårare en handling blir. Även om du har för få tärningar för att lyckas med svårighetsgraden lyckas du automatiskt om du får 3 ettor. Lyckligtvis får du 4 färdigheter, ett slags specialiseringar du själv väljer. När du väljer dem väljer du även ett färdighetsvärde. Siffran här innebär att du får kasta lika många extra tärningar utöver de 3 som du vanligen kastar, om du använder den färdigheten. Om du inriktar dig på trolldom räknas dina trollformler som färdigheter och du bestämmer själv hur väl du bemästrar dem. Du jämför dina trolldomsresultat med trolldomsegenskapen som vid grundreglerna. Men om du inte använder magi utan några andra specialiseringar står det i den här tabellen vilken egenskap som varje specialisering hänger ihop med. Det finns även andra tilläggsregler för att göra magi mer spännande. Du kan läsa mer om dem i boken Trolldom i Masona. För att bli bättre på färdigheter eller magi i de avancerade reglerna finns ödespoäng som delas ut i slutet av varje saga av sagoberättaren. Ödespoäng kan växlas in mot nya färdigheter eller trollformler och det finns även möjlighet att spelarna kan få andra belöningar beroende på hur det gick för dem i sagan. Sist kan spelfigurerna drabbas av en åkomma som påverkar han eller hon negativt i spelet. Har en spelfigur flera åkommor samtidigt drabbas den av alla nackdelarna. Okej, men vad behövs för att pröva sagospelet äventyr? Enklast är att skaffa regelboxen. Här finns kartor, förskrivna spelfigurer, vikbara pappersfigurer, tärningsbrickor om du saknar tärningar och framförallt det du behöver, reglerna. I samma box finns även ett häfte med beskrivning av Ariba, ett tropiskt kejsardöme på Semsaros, en kontinent i södra delen av spelvärlden, Masona. Förutom beskrivningar av miljön och platser finns det slumptabeller, bifigurer och varelser som sagoberättaren kan använda under spelet. I nästa häfte finns tips hur sagoberättaren håller i ett spel. Vidare finns det i samma häfte information om hur du skapar egna sagor,
tips på verktyg, tabeller och en förenkling av reglerna på baksidan för den sagoberättare som vill snabbt komma igång med spelet. Häfte 4, Det mekaniska hjärtat, är ett äventyr skrivet med så mycket stöd som möjligt för sagoberättaren. Äventyret för tankar till filmer som Indiana Jones, Raiders of the Lost Ark och Doctor Who-tv-serien. Har du en förkärlek till reptiler kan sagoberättaren skapa vibbar från Jurassic Park också. Femte häftet innehåller inspiration till hur du gör ett eget porträtt åt din spelfigur samt äventyrsförslag där det är upp till sagoberättaren att komma på svar på de eventuella frågor som äventyret skapar. Sjätte häftet innehåller inriktningar i magi, trollformler och frivilliga specialregler för den som vill skapa en trollkunnig spelfigur. Saknar du riktiga tärningar kan du skaffa asken Kort och tärningar som innehåller 7 T10 och 110 kort med monster, bifigurer och utrustning som sagoberättaren kan använda eller dela ut till sina spelare. Vet du att du kommer spela magiker är Trolldom i Masona ett utmärkt komplement. Här finns fler trollformler, info om magiskolor, magiska föremål och en sammanhängande serie sagor som antingen kan spelas var för sig eller som en enda lång kampanj med fokus på magi. För sagoberättare som kommer skapa egna äventyr är boken Monster i Masona ett bra komplement. Det är ett bestiarium fyllt med varelser med statistisk information, men även hur de beter sig. Vidare finns det korta sagoförslag hur du kan väva in berättelser eller skapa helt egna sagor utifrån varelserna som står i boken. Monster i Masona går även igenom hur du kan skapa dina egna monster med hjälp av tabeller, vilken sorts skatter monster kan ruva på eller om de har magiska förmågor som kan påverka spelfigurerna när de träffar på en viss sorts varelse. Vill sagoberättaren ha en summering som är lite mer än baksidan av andra häftet är Berättarens skärm och Underjorden värt att skaffa. I paketet ingår även tomma spelfigurspapper, tabeller med varelser och monster, skatter, händelser och ännu fler förskrivna sagor. Till sist, tänker du spela sagospelet Äventyr särskilt för yngre spelare är tilläggsboken Kumino, Djurens ö, värt att skaffa. Här kan en saga handla om att baka den godaste äppelpajen, hitta bästa bärstället eller ta reda på varför regnet uteblivit under hela våren. På ön Kumino finns djurfolk och fabler som spelarna kan spela som eller träffa på. Du kan även gå till spelets hemsida för att hitta fler produkter och material. Jag har sett andra personer på eget initiativ göra egna figurblad anpassade för barn till andra rollspel. Men det här är första gången jag ser hur speltillverkarna själva gör detta från början. Jag tycker om att sagoberättaren uppmuntras tidigt att anpassa spelet för sina spelare. Det är något folk brukar göra ändå, men för nybörjare är det bra för dem att veta att detta är okej att göra. Överlag gillar jag tolkningsfriheten som sagospelet Äventyr ger. Till exempel, i Trolldom i Masona finns det regler för magi, men informationen omkring den antyder hur magi fungerar och låter läsaren själv få komma på varför magin fungerar som den gör i den här världen. I sagospelet Äventyr är strid något den bör undvika så långt det går. Om till exempel strid skulle väljas är det den sista handlingen när spelet blir turbaserat. Jag tycker om att reglerna uppmuntrar spelare till att hitta andra lösningar än att ta till våld, och det skapar dessutom fler möjligheter till att rollspela sin spelfigur. Samtidigt finns det regler kring strid, om du tycker om sånt. Det märks att speltillverkarna har lagt ner tid på sin produktutveckling. Till exempel så är spelet könsneutralare än många andra rollspel. Ett annat exempel är när du öppnar asken Kort och tärningar står det små fakta på sidan om sagospelet. Jag gillar även att baksidan av häftena innehåller information. Det kallar jag att spara på resurser. En annan fördel med sagospelet är att det är på svenska. Det underlättar för folk att lära sig spelet. Och dessutom finns det forskning som visar att vi är mer emotionella när vi kommunicerar på vårt modersmål. Spelet finns även på tyska och snart kommer en engelsk översättning så fler kan ta del av det. Det finns felstavningar och texter där information saknas, men inget som är kritiskt för att förstå helheten. Fast jag är ändå nyfiken att få veta mer om draken Tastobard. Det finns dock en sak i boken Trolldom i Masona som är motsägelsefull. På sidan 57 står det om trollformen spegelbild att genom att titta i en spegel ger magiken liv till sin egna spegelbild. Men på sidan 21 står det att vanliga magiker inte kan utöva spegelmagi och att få kan bemästra den, vilket får att låta som att denna trollformel är specifikt riktad enbart till spegelmagiker. Samtidigt står det på sidan 35 att alla som antingen är eller kan bli spegelmagiker inte har någon spegelbild. Utifrån informationen verkar det alltså som att ingen magiker skulle kunna använda den här trollformeln. Men
Det här dilemmat kan enkelt lösas med lite förståndigt ruckande på reglerna från sagoberättarens håll. En möjlig förklaring skulle kunna låta så här. Spegelmagikerns spegelbild syns inte, men deras reflektioner finns där ändå och kan komma fram, och endast fram, med hjälp av förtrollningens spegelbild. Varför det är så vet ingen förutom spegelmagikerna själva, och ingen spegelmagiker har delat med sig av den här hemligheten för en utomstående. När det kommer till de 10-sidiga tärningarna gillar jag att bara samma sorts tärningar används och att varje tärning räknas var för sig. Att lägsta talet är det du oftast vill få för tankarna till spelsystem som Call of Cthulhu. Men jag undrar varför just T10 används i det här spelet. Borde inte 6-sidiga tärningar underlätta att introducera folk för tärningsbaserade bordsrollspel på grund av att de flesta vet redan hur dessa fungerar? Är det lättare att skapa statistisk data om de delas in i 10-tal istället för 6-siffriga system? Oavsett vilket är jag säker på att speltillverkarna har testat sitt system grundligt och att de har sina skäl till att använda just 10-sidiga tärningar. Och en sak till innan vi fortsätter. Jag tycker att spelet kunde vara tydligare på att förklara hur tärningskast fungerar genom att ge exempel i reglerna. Jag började få grepp om hur allt fungerade först efter att jag läst ett annat rollspel som använder samma regelsystem. Prenumerera på kanalen förresten, så att du inte missar den recensionen. Jag ska också säga att för er som vill spela pedagogiskt finns det ett separat häfte att ladda ner gratis på tillverkarnas hemsida med tips på hur du kan rollspela med barn. Detta är inte låst till sagospelet utan kan föras över till andra rollspel. Ska du spela rollspel med barn rekommenderar jag även följande. Håll i korta spelpass. Det är inte ovanligt att när du spelar rollspel med vuxna kan det hålla på i 1-4 timmar. Barn har dock kortare fokus än vuxna och var beredd på att behöva anpassa spelet utifrån barnets perspektiv. Räkna med att ta pauser med jämna mellanrum, eller ännu bättre, varva med aktiviteter emellanåt, som jag nämnde i början av det här klippet. Barn före 7 års ålder saknar också oftast förmågan att tänka abstrakt och sätta sig in i hur andra känner sig. Detta kan innebära att du behöver ge dem alternativ, om de inte lyckas komma på en egen lösning när något står framför dem i spelet. I regel behöver du hålla saker enklare ju yngre spelarna är. Nya rollspelare kan också ha svårt att särskilja när en rollspelar sin figur eller när den säger saker i spelet som sig själv. Om du vill kan du hjälpa dina medspelare med detta, men fråga alltid först hur de vill spela sina rollfigurer. Så avslutningsvis, sagospelet Äventyr är för de som uppskattar att spela och berätta historier tillsammans. Spelet är ett bra alternativ att introducera nya spelare för tärningsbaserade bordsrollspel, särskilt barn. Så fort du som spelare kan kommunicera med din omgivning kan du påbörja ett sagospel. För den som ska vara sagoberättare krävs det lite mer av dig, men spelet har gott om tips för dig som aldrig hållit i rollspel tidigare. Det är dock bra om den som ska vara sagoberättare kan sätta sig in i hur andra personer känner sig, samt är läskunnig. Reglerna är designade med föräldrar och barn i åtanke. Och med det har vi nått slutet för den här recensionen. Stort tack till Daniel Letto AB som skickade material för utvärdering. Tyckte du om den här videon? Ge den en tummen upp. Prenumerera för att få veta när framtida videor släpps. Och har du spelat sagospelet Äventyr, hållit i rollspel för barn eller har något annat att säga? Skriv en kommentar. Tills vi ses igen, Roger över, Roger ut.